Inga fotobort! Adela, Damian. Vill ni se en sak? Kom. Hon, vet ni vad det är för något? Ja. Vad är detta för något? Jag vet inte. Vet ni vad det är? Det är en bild på mammas mage. Detta är ett litet huvud. Detta är mage. Och detta är ben och fötter. Vad kan det vara för något? Mamma! Det är den bebisen, de har tagit bild på bebisen när mamma var hos doktor. Så de har sagt att hon har en bebis i magen. Så för att inte bebisen ska bli skadad så får mamma inte bära någon mer. Nu. Är ni glada? Jo, älskling. Ska ni få en lillebror eller lilla syster? Är ni glada för att ni ska få en lillebror eller lilla syster? Ja. Tack så mycket. Jag vill att jag blir lillesyster. Har ni inte sett att mammas mage har blivit lite större nu? Vad heter han? Det var visst fjärdvanten. Vet ni när han kommer ut när det är vinter? Vet ni när han kommer ut när det är vinter? Va? På vinter. Så efter man får vänta hela sommaren. Ska du säga det? Vi har vita fräknarna denna. Vill du ha denna bilden? Ja. Vi kan få den tillsammans. Ja. Men vi ska lägga den i mitt rum. Okej? Ja, för ni var duktiga och inte mamma skulle bära er och varit jätteduktiga. Men då kommer du få något av dig. Va? Jag ska få något av dig. Ett sånt här. Det är till din bebis och dig. Okej, men det är ju vår bebis, det är inte bara min bebis. Det är ju din bebis, det kan vara din lilla syster eller lillebror, Damian. Det är din bebis också, vi alla... Jag vill inte göra frågan när du skulle få en bebis. Vad sa du? Jag vill inte göra när jag frågade dig när du skulle få en bebis. Och nu ska jag få en bebis. Ja. Den här lång tillsyn är ja. Men det är ingen fara. Den måste växa, den måste växa i mammas mage. Och sen mage. Kan man känna hur den rör sig, ja. Men tänk på att vi alla måste hjälpas åt att passa bebisen, för det är vår allas bebis. Det är er också. Ska ni rita en teckning till bebisen? Ja, och dig. Okej, tack så mycket. Vänta. Mm. Och så när du hoppar över. Hej, hej. Så får vi se när du hoppar över. Bra. Kolla nu, är du med?
Nej, men ta bort den, det är bara damm. Kan du ta bort spindeln? Det gör ingenting. Kan du ta bort spindeln? Så bra, pappa!